bla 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 bla. Om mina naglar vill gå från... Ska jag se hur det blir. Blir det här sidan nu? Ja, det blir det. Det var jättefult. Ja, det var jättefult. Hallå där, alla små turturduvor där ute. Idag ska jag visa er lite naglar som man kan ha på alla hjärtans dag. Kanske ni ska träffa en respektive. Eller bara vara allmänt fina på alla hjärtans dag, vilket jag tycker är trevligt ibland. Whatever. Så nu får inte min ansikte fokus. Oavsett vad, så fortsätt titta så får ni se hur det går från detta till detta. Ha det bra, hej! Sådär, jag har garlic treatment på mina naglar. Jag håller på att testa den just nu. Så jag har inte tjuvstartat med baslacket. Ja, här kommer då alla mina nagellack som jag använder under denna tutorial. Och jag använder ett vitt, ett svart glittrigt nagellack och ett neonrosa nagellack. Även en liten dotting tool också, men du kan lika gärna använda en tandpetare om du känner för det. Så här börjar jag lägga på ett baslack som jag missade ha med på bilden innan. Men det är ett baslack från OPI som heter Start to Finish. Och jag skriver namnet och märkena på den. Likaså på alla andra nagellack jag har med i videon. I beskrivningen. Så är det. Det lägger jag på för att förhindra att nagellacken färgar av sig och att det ska hålla längre. Så här lägger jag på det neonrosa lacket på tummen, pekfingret och på lillfingret. Sedan lägger jag även på ett vitt nagellack på långfingret och ett svart nagellack på ringfingret som mina basfärger. Så efter jag har låtit dem torka lite så börjar jag lägga på det svartguldiga glittret på min tumme. Och här höll jag helt enkelt bara på att få så mycket glitter på tummen som möjligt och inte så mycket genomskinligt lack. Så jag duttar lite så här tills jag känner mig nöjd. Och sedan börjar jag på ringfingret medan tummen torkar och börjar göra det här hjärtat med vitt lack. Eftersom att vi tänkte ha ett rosa hjärta så är det lättare om man tar ett vitt lack först för att det rosa ska sticka ut mer, för att man ser inte rosa så bra om man målar direkt på svart. Så man gör helt enkelt så att man tar 2 prickar jämnt varandra så som jag gjorde och sen, ja, vad säger man, connectar dem som ett V så att det blir ett litet hjärta. Och sen medan det torkar så börjar jag på långfingret och gör små kryss. Och detta gör jag då som en diagonal över nageln. Sedan gör jag då en diagonal från andra sidan så att det blir som ett kryss av kryss, om man ska säga så. Sedan börjar jag då göra små hjärtan mellan kryssen och det gör likadant som jag gjorde på det stora hjärtat. Alltså ett väldigt tjockt V, om man ska säga så. Och ja, det gör jag som sagt helt enkelt mellan kryssen.
Sedan när ringfingret har torkat så lägger jag då på med min Dotting Tool igen det neonrosa lacket ovanpå. Och det duttar jag hänger helt enkelt bara på att fylla i det lite lätt. Jag trycker inte för hårt för att inte det ska fastna och bli små hål i hjärtat, eftersom det blev rätt tjockt med vitt innan för att det skulle bli snyggt, antar jag. Så dutta på det lite försiktigt och bara fylla i det helt enkelt. Sedan här så fixar jag bara till ett kors eller kryss här. Man är ju bara mänsklig och ja, jag är inte perfekt när jag målar naglarna, så att jag höll helt enkelt på att ta lite vitt nagellack och sen lite svart igen för att fixa till det lite. Sedan då så låter jag det torka och lägger på ett topplack. Jag använder mig av Setch vit så att det torkar riktigt snabbt. Och här får man vara försiktig eftersom man har svart på vitt, speciellt på långfingret. Det är när man har svart på vitt. Att det verkligen har torkat så att det inte smetar ut sig. Det blir ju inte så fint. Sådär, då ska jag bara fixa till fixa till kanterna med pensel, en liten pensel här. Jag köpte den här på GKs så här billigt målarpenselsätt. Och jag gillar helt enkelt att göra så här att jag tar lite nagellacksremover i korken som vi ser och snygga till kanterna med penseln. Och här har du nog färdiga resultatet. Där, hoppas ni tyckte om videon och gillar ni den så gilla. Vill ni prenumerera så tycker jag ska göra det, och så kan ni lämna lite förslag i kommentarsfältet om ni vill ha lite andra videos med. Lite förslag kanske på det. Hoppas ni får en alldeles trevlig alla hjärtans dag. Och fler tutorials kommer ut, det kan jag lova er. Hejdå. Annars så säg ha det bra här.